träffade Becka en dag. Men det hon sa var: jag tycker inte om ditt ollon. Det sitter innanför ett skinn. Jag vill ha den ut och in. Den ska vara omskuren, omskuren som fan. Jag vill ha en annan religion som inte ber på dagen. Jag vill ha någon som ber 4, minst 5 gånger om dagen. Ollonet ska sitta som fan. Och jag vet att Becka vill ha kuk i röven och musen ett pill. Jag känner så här. Jag är svensk. Vad fan kan jag göra? För jag har en liten kuk för dig. Sen gick in flera, flera gånger. Hon har ligga med svarta, bruna kineser ett antal gånger. Aldrig kines. Aldrig en kines i musen, men i fes han har hon tagit en köser av en liten kul för dig. Kineser av liten kuk för dig. Nej, nej, nej. Clarence. Snälla, kom tillbaka. Clarence har för liten kuk för dig. Give me a tune. A one. A one.